God jul och gott nytt år till er alla, och nu är det dags för den sista uppdateringen för den här året 2019. För sen så kommer vi att gå över till 2020, alltså en övergång från 10-talet till 20-talet. Och därför så ska jag säga en sista sak till er innan vi kommer in till det året. Den här gången så har jag inte så mycket uppdateringen, för jag kommer nämligen att spendera mer tid på det här video för att berätta vad som har hänt under det här året. Så jag kommer att börja med att berätta att jag nu satt upp en enkät som jag gjorde förra året. Men den här gången så har jag nya frågor att ställa till er så att ni kan ge mig en feedback för 2019. Och så vanligt så tar det inte så länge att svara på den här enkäten. Så gå in och gör det. Ni hittar den länken här i beskrivningen på min hemsida och på min Patreon-sida. Och slutligen, har du några frågor som ni vill ställa till mig så kan ni kommentera i den här video eller skicka en e-mail till mig till philipsupershow@gmail.com. Alltså philipsupershow@gmail.com. Och som ett exempel så har jag fått en fråga, eller kanske mer som en komplimang har jag fått. Och den lyder så här. Kollade på Kärlekens skatt för säkert 8-9 år sedan och tyckte att det var jättebra. Trodde inte denna kanal var aktiv än, så var tvungen att se efter, så blev chockad när jag såg att du var aktiv än. Fortsätt kämpa, du är grym. Och det stämmer ju det som du har ju skrivit, för jag kämpar ju med det som jag tycker om. Och en rolig sak nu när jag tänker på det är att jag har ju några kompisar och de har ju också gjort sån här YouTube-kanal. Men skillnaden var ju att de har gjort, men sen så gällde de upp efter kanske 2-3 månader. Så det finns ju en skillnad mellan vad de gör och vad jag gör. För jag jobbar så hårt med det som jag tycker om. Så det var uppdateringen som jag har tagit upp. Nu tänker jag berätta till er vad som har hänt under det här året. För ni vill faktiskt veta vad det är som händer, vad händer med min produktion och vad som händer, ja, lite grann om mitt privatliv. Och vi ska börja med att prata om att Philips Super Show i våras så fick jag ju 500 prenumerationer här på YouTube. Och nu för tiden så är det på 547, så nästan 550 prenumerationer har jag just nu på min YouTube-kanal. Och en rolig sak var ju just att när jag fick 500 så fick jag ju ett mail från YouTube som ville berätta sådär att nu har du fått 500 prenumeration, likadana prenumeration som ett jumbojet. Så det är roligt att höra vad YouTube har ju skrivit. Men den här mailen, det betyder ju ingenting. För det här var bara nämligen en påminnelse hur mycket jag har fått. Och det betyder ju ingenting att det förändras någonting på min kanal. För jag måste ju vänta på lite längre om jag har så mycket för att min kanal kommer att förändras. Så därför när jag fick 500 prenumeration så gjorde jag en video där jag berättade vad jag kommer att lova till er om den här kanalen får 1000 prenumeration. Och jag kommer att hålla kvar det som jag lovar. Och om ni undrar vad jag pratar om så klicka på den här infoknappen så leder den till den video där jag berättade vad jag lovar. Nu byter vi ämnen. Det här året var inte det bästa året för mig och det känns som att jag visste det, och vill ni veta hur? Och det där var uppdateringen och jag hoppas att 2019 kommer att bli det bästa. Men det kommer inte att vara. Och det stämde just det. Jag menar, jag kämpade i den där video, men det blev ju sant. Och jag ska ta som en liten exempel. Så i början av året så fick jag ju veta att den här kontraktet som jag skrev till den här hyreslägenhet, den gick ju ut. Och då vet jag inte var jag skulle bo någonstans efteråt, så jag var tvungen att flytta tillbaka hit till mina föräldrar. Så hela början av sommaren så var jag tvungen att flytta ut alla sakerna från min lägenhet hit och försöka sätta ihop alla sakerna så att allting är som det ska. Och det här rummet är ju inte likadant som det var, för ser ni här på bokhyllan, det är ju inte mitt, det är ju deras. För de har ju haft det här som ett gästrum. Men nu när jag har kommit tillbaka hit så är det som mitt rum igen. Men jag ska se efter om jag får en lägenhet efteråt. Jag menar, det är ju väldigt lång kö till en bostad här i Stockholm. Sen en sak som hände i somras
så var det så att hårddisken som jag har ju använt från 2015 till 2018, den var i korrupt. Jag kunde inte ens komma åt den hårddisken. Och det märkte jag när jag hållde på och klipper en projekt som jag hade tanke att släppa ut i höst. Och då märkte jag att jag kunde inte komma åt de klipperna som fanns från en andra hårddisk. Så jag var tvungen att ta paus från det projektet. Så jag har skickat hårddisken till en lagning så att de kan rädda alla filer. Och de har ju räddat alla förutom projekterna, men det struntar jag i. Så länge att jag har de här masterfiler och råmaterialet räddad. Och det är viktigt att jag har de filen rädda. För om 2 år så fyller ju Philips Supershow 15 år. Och jag har nu tanke att den kommande året så kommer jag planera vad jag ska göra för den jubileumen som kommer ju snart. Och om inte alla de här filerna kommer att räddas, då vet jag inte vad jag kommer att göra. Så det är jätteviktigt att jag har de filerna räddade så jag kan nämligen använda dem till jubileumet. Sen sa min farsa till mig när jag hade min hårddisken på en lagning, om inte så att jag skulle sätta upp en molnserver. Och då tänkte jag på, nej, det skulle ju inte funka. För jag menar, jag vill inte hålla på och ska flytta fram och tillbaka från dator till molnet. Och så vet jag inte om självaste filmredigering. Om jag sitter och klipper video, hur ska jag kunna rendera dem? Jag menar, det vore omöjligt att rendera alla material som jag klipper upp till molnet. Och så förstås så kostar det att använda, och jag behöver inte betala varje månad för en molnserver och lägga alla saker i det. För jag har inte råd att använda en molnserver. Och den är ju inte optimerad för att arbeta. Och så har ju en gräns på kapaciteten som jag har sett är 2 terabyte. Vad händer om jag har använt hela 2 terabyte? Ja, då är det kört. Då kan du inte arbeta. Så molnservern är inte svaret. Så detta har varit en stressig och deppig år. Och därför har det inte varit så mycket video och livesändningar som har hänt här på Philips Supershow. Och nu så tror ni att jag kommer att säga att ja, det kommer att bli bättre nästa år. Inte just nu. Det kan jag inte säga. Inte vad jag har sagt förra året, inte vad jag har sagt om 2 år. Det är nämligen så att vi lever just nu i en tid där vi kommer att förlora vår frihet. Och ni har ju hört mig prata om det som händer här på YouTube när det gäller de här gula märken och den här senaste med det här med koppa. Men det är inte bara just YouTube det händer, utan det händer ju också mycket i världen. För tittar man ju på nyheter och så tittar man ju ut, så är det ju mycket som händer. Det händer ju mycket med protester, och så händer det ju mycket i politiken. Vissa försöker glömma bort det som händer. De vill inte prata om det, de vill inte heller lyssna på det och börja tänka på några bra saker. Ni tror att det kommer att bli bra, men där ute gör det inte. För det kan nämligen påverka med våra liv. Så därför vill jag att ni tittare ska tänka på detta till nästa år och kanske använda det till nyårslöftet. Kolla vad det är som händer. Mår alla bra? Mår du bra? Vad kan du göra för att förändra detta som händer? Och låtsas inte att det är bra fast det inte är det. För om jag skulle låtsas som att det är bra, då kärs det i hjärtat. Så tänk på det. Sen vet jag inte vad som kommer att hända när jag lägger ut den här videon. Det kan vara att YouTube försöker censurera det som jag har sagt. Men om de gör det, då är ju min fråga vad det är de vill dölja. För vi har nämligen rätt att säga vad vi känner just nu. Och det var min uppdateringen, och vi ses 2020.